God morgon och välkomna till dagen av min 24 dagar och Christmas. Idag ska vi göra en liten julvlog och vi ska bland annat pynta mitt rum. Vi ska kanske kolla på en julgran, det på om vi hittar oss som en billig för att vi är lite snåla av oss. Annars händer det inte så mycket mer. Jag ska spela in en video där jag ska göra pepparkakshus och jag ska göra ett vegetariskt julbord till mig och Sabrina. Det är så skönt att börja sin dag med så här lite renare ansiktet, vibrerar ansiktet. Liksom jag känner så här, en vibrator i ansiktet kan ju aldrig vara fel. Liksom, nej. Och nu när man känner sig fin och fräsch och bara danglar med sina kalsonger så måste vi gå oss neråt igen för att ta oss... Och just det, vi ska kolla. Det är lite stökigt just nu på grund av att vi har spelkväll. Men kolla, julgardiner, jultomte. Nej, så vi börjat göra lite julfint, men som sagt, nu måste vi ta oss neråt för att börja fixa oss. För snart ska vi börja göra vår lilla grej, där vi ska laga ett typ av vegetariskt julbord. Nej, så nu tänkte jag bara dra på mig lite snabbt ansikte. Jag tar på min beauty blender, den är bländad, den är fuktig, den är nice. Och den giver mig givness. Jag hittade inte min CC cream eftersom jag bara skulle göra en lätt makeup. Så tänkte jag såhär, nej, jag tänkte inte ta foundation för det kommer att vara så lång tid. Lite concealer och lite mascara. Så känner jag, I look fresh, I look snatch, I look Men let's take some vegetarian Christmas food! Jag har följt upp i beredskapen, jag känner mig riktigt redo. Jag börjar snart bli klar med det, så jag kommer ändå så här bara är inte med. Hon har slutat jobbet, hon är inte hemma förrän minst en halvtimme, 40 minuter fram. Jag bara, kan du snälla köpa julmust, jag glömde köpa det. Och jag är jättesugen på julmust, jag hinner inte på grund av din surprise. Hon bara, men ju, och jag bara, åh nej, jag gillar inte julmust. Och så kommer det, jag kan inte fan, men då var det ingenting. För det är liksom, då kan jag få henne på andra grejer. Så då måste vi bara tina vår köttfärs, det glömde jag. Och så springer jag runt här och bara åh gud, hon svarat, vad sa hon? Alltså Sabrina, varför skickar hon bara koalabjörnar till mig? Jag förstår ingenting, men det springer runt här lite galen. Men alltså, vi håller på, vi blir snart klara. Oh my god! Jag ser en person som ibland stressar mig själv, det finns någonting att stressa. Åh, nu köttfärs är klar, åh! Jag har bevittnat ett underlag. Jag bara, men är du klar? Är du här snart? Jag börjar bli redo och klar. Och hon bara, jag ska bara äta upp. Vadå? Bara äta upp? Jag har gjort mat i det här, men okej. Okay. Den innan rooming kom med en rolig idé, så hon bara lägger ut någonting som ett spår. Och sen ska du se det, Sabrina, själva spåret. Aj, lägger ut ett spår. Aj, gud, det gick in i väg. Så nu ska hon bara få följa suren. Det ger första ifall Satan förstör. Satan, jag tolerar inte att du förstör allting här i världen. Överraskning! Här har jag gjort ett helt vegetariskt julbord till dig. Kunde jag inte sagt det innan jag åt? Jag visste inte. Surprises av meningar. Jaha, vad spännande sa. Nej, jag hade ett vegetariskt julbord. Utan det förra året smakade piss. Överraskning. Vad sa? Hej, god morgon. God morgon. Nu är det bara så jobbigt, va? Vi båda kommer här, mat kommer, det är lux, vi bara... Men det är alltid så här när man äter julbord. Man sitter och äter och så bara... Nej, jag förstår inte när det är dags att sluta äta. Man bara sitter och äter och blir smeter och fetare och fetare. Man får ju mer ont tillbaka, så kommer man här nu och bara... Nästa Sabrina ska ta lite nap. Jag ska göra det sista på min YouTube-video som jag har gjort här. Och så ska vi fixa med tvätten. Men liksom jag ska bara sitta i det sista. Så är det videon som ska komma ut idag. Och liksom jag börjar känna lite panik så här att jag har typ bara 16 videos klara. Jag vet inte, vad kommer gå upp till 24. It's too many videos to make! Då är vi nere här i vår lilla källare. Och vi måste ha tvättkorgen för att bara... Man måste ju ha lite rena kläder, så det är bara stoppa in och se glad ut och tvätta på. För vi ska tvätta på. Sen är det bara boom, bam. Sätt igång då, så ja. Nej, så nu tänker jag bara att jag ska sitta här, chilla lite, vänta på att det ska laddas upp. Det är cirka 27 sekunder kvar. Sen kommer du få en ny video idag. Ni, och sen bara sitta här, chilla. Mat kommer loss. Sen ska vi köpa en julgran. Vi ska köpa en julgran alltså. Det blir ju lycka här i livet. Alltså det finaste som finns i julen, det är en julgran. Hallå! Du har stått ungefär 32 sekunder kvar. I cirka 10 minuter. Hallå! Och 31 sekunder. Oh. God morgon lilla som tutan!
igen. Vi ska köpa julgran, julgran, julgran! Julgran. Julgran. Vi ska köpa julgran. Det är gulligt, vad gulligt. Jag har fått en liten julklapp från din inre roommate. Så den bara till skrubb. Och hon bara, jag vet ju inte vilken penis du gillar ifall du gillar mörk eller ljus. Så det är en blandning. Man bara, ja men det är en blandning. Det är alltid bra. Så man brukar komma och bara, man går eller man går klar. Men den är kladdig. Ja, jag vet. Om man känner, jag vet inte om ni, okej, ni kan inte känna, men jag känner att den är kladdig här. Man bara, barsats, penis, Detta är det då sen igen. Nu ska vi köpa julgran! Detta visar så glädje. Och hon här ska bara köpa lite power, Kim. Jag känner lite så här. Vi alla får ju glädje i någonting eget. Ja, vi har julen. Och hon vill ha sina drycker. Vi inte hänga dem här. Va? Så kan jag ha en varje dag i december. Nej! Ja! Nej! Men Sabrina, det har ju redan gått flera dagar i september. Ja, så kan jag dricka kaffe lugnt alltså. Du bara, jag kan dricka 14 på en dag. Men så vi ser och lär mig, men det är bara så sad nu, liksom den vintern här. Det är ingen snö, så det kan lysa upp någonting. Så det är bara mörkt. Och mörkt. Och återigen, mörkt. Ingenting händer. Jag vill ha lite ljus och värme. Har du fått någonting cool? Please give us 5 stars. I can give you 6 stars if you're nice. Vi är på väg på äventyr. Och Sabrina är en hemsk människa. Där ligger ett wishpaket som hon trodde var till Hanna. Men den var till vår rummet Linnea. Så att man tänker att man tejpar ihop den lite så. Och lite så. Och lite så, så ser den ut för ett wishpaket och ingen kommer märka. Du säger ju bara att hon är redan öppna ett paket. Okej då. Okej då. Då kan vi vara lite hälsosamma och trevliga och snälla och inte ljuga då. Nu är stora frågan. Vart kan Rusta ha sin... Åh, kolla vad gulliga! Men ändå fula. Vart kan Rusta ha sina julgranar? Julgran! Jag vill heta julgran. Jag heter bara ett troll, tyvärr. Nu ska vi hitta en budgetgran. Vi ska hitta en bra, nice, stor, med billig gran. Vad vi behöver. Nu ska vi se vilken är den billiga, för vi har inte rum med någonting dyrt. Presar, nej, fel pres. Julgran. Julgran. Åh gud, vilken dyr gran. Annars köper vi den, Sabrina, det kostar bara ett. Oj. Vilken liten gran. Men det var ju så små ny här. Ja, men den var ju jättelig. Du sa ju 1,5 meter. Fast det där är 1,5 meter. Ja, jag tror att granen vi är hemma för grön är den där. Inte den, men alltså den längden i alla fall. Den där. Oj. Alltså, den här granen säger att den är 80, men nu står det på en pall. Jag tror att de ljuger den här, kan inte vara en pall. Eller? Den borde ju vara där. Okej. Okay. Jag hittade den nyss, jag får jättesnygg. Åh, jag hittar dem, jag hittar dem. Haha. Nu ska jag slappna in här. Vi ska kolla vad fina, jättefina granen. Oh my god! Jag har köpt min gran! Jag har köpt min gran! Och lite kulor till, förhoppningsvis så duger det. Och den här grejen vill ha glitter i granen. Där. Glitter är jättetrash. Jag är trash. Ja, där. Men det är lika trash som glitter dock. Ja. Så liksom, den var ganska fin, den var ganska nice. Jag vet inte riktigt om ni ser den alls, men en fin gran! Åh jävlar, om satan ens rör den, jag kommer. Hon kommer röra den. Jag kommer. Nej, hon kommer ju leka med kulorna också. Kul tycker hon kul. Jag bara, jag kommer. You wanna fight satan? Jag kommer vidare. Jag såg på någonting på internet om att man kunde beställa någonting så här kul Japan-box med Japan-godis som skulle komma. Det var ett jultema. Den har kommit till Sverige, för jag bara, den hade dröjt jättelänge. Och så fick jag alltså ett brev nu. Ah, den har funnits, men du måste betala tull. Och man bara, den stod att jag inte behövde betala tull från att den har fixat den. Men jag får väl betala för tullen då. Liksom, jag kommer med det här postnord, ni förstör livet. Tullverket har gett postnord i direktivet att säkerställa att moms är betalt innan försändelsen levereras. Men jag har ju betalat massor. Redan. Det är inte okej. Okay. Fy. Men i alla fall, mina japanska godisar kommer snart. Och vi har en julgran. Och jag vill ha lite knäck. Och lite daim heter det. Och
gott. Men eftersom det inte finns någonting som är roligare än att plocka ut tvätt, så känner jag att vi ska plocka ut lite tvätt och hänga lite tvätt. För jag behöver lite nya jobb och rena skjortor. För det är typ det roligaste ibland. Man kommer och kallar, jag har 8 jobbskjortor. Men ibland så har jag inte en enda ren. Man kommer där och bara, jag behöver verkligen tvätta oftare. Men det är så kul. Och det blir aldrig rent. Man kommer där och bara, nej. Det är nu man bara kommer och känner sig fett wifi. Allting är upphängt på tork. Och vi ska uppäta Daim. Som jag sa till min Daim. Eftersom jag hade spelkväll igår så skulle alla ta med sig något snacks. Och jag gjorde hemma och gjorde Daim. Det var jättegott, så nu ska jag äta Daim. Så, då är vi uppe på övervåningen igen. Jag har fått upp granen, jag har fått upp kulorna. Och här någonstans tänkte jag skulle stå. Jag känner sig att jag tänker inte köpa någon julgransmatta. Det kan vi göra någon annan gång. Nej, men då klarar vi första steget som att få upp granen. Jag vet inte riktigt hur det blev. Förhoppningsvis inte någon gren missad eller så. Men det lär vi märka se. Och nu ska vi pynta granen! Jag tycker att jag från er så taggade jag på julen. Jag är jättetaggad. Nej! I know what I'm doing. Men god, och min julgran klar! Denna fina kulor, den har guld, rött, kolor, denna fina kolor. Men det är glitter! Nej, men glitter är jättetrash att ha julgranar! Ursäkta, glitter är det som gör det! Tack! Fredrik, glitter i livet är det bästa! Jag nej, jag har alltid sagt nej till mamma nu! Förutom paletter, paletter är... Och sen som ni hör så har även Nelly kommit här. Jag kläder mig som. Jag är choklad överallt. Men jag var inte kall. Jag är inte kall. Du kan bli. Jo. Jag på det. Det var så jobbigt. Alltså nyss så hände det en hemsk sak. Jag tappade ut min mat. Jag tänker att man kan ju rocka jultallrik 2 gånger. Men som ni ser, liksom, det ligger fortfarande mat på golvet. Liksom jag bara... Jag tar upp den sen, men det kan jag bara satt och sen bara tappade jag balansen för att jag blev så dålig, och sen bara pff, och den bara krasch, och sen bara dessutom stannar mig, så nu sitter jag här och bara vill jag ha lite knäck, eller Daim, det är inte knäck, eller vill jag inte ha den, det är frågan, vad vill jag inte ha, jag vet inte, men som sagt, där sitter satan, bara om du äter på min gran en gång till, jag kommer att ta ner den i mitt rum, jag har så sociala vänner, de bara sitter där med mig själva. Jag försöker leta jag efter nazism. Jag är lite pissnig. Jag sitter här jättekissnödig, men orkar. Du får kissa då! Orkar jag det? Nej. Nej, det gör jag inte. Jag sitter så jävla skönt här, ska ni veta. Punkt slut. Hej då, Mali. Tack för idag. Ja, ny fisk. Att du kommer till det här med ny fisk. Jo. Det blir så fin gran. Och så tänkte jag så här. Puss och kram, vi syns imorgon. För nu är jag jättetrött och klockan är jättesent.